Ja, men vad härligt. Härligt att vara här. Spännande. Det är så när man kommer till gudstjänst. Man vet ju aldrig riktigt vad är det som händer idag. Vad är det som blir idag? Det är ju så. Och idag hade vi dop. Det är ju kanonbra med dop. Det är ju så. Det är så spännande, och det hade varit superspännande, Markus, att få höra din väg liksom. Hur kom man fram till detta liksom? Hur kom man fram till det beslutet att man har en tro på Jesus och man vill överlåta sig så pass som man faktiskt döper sig? Det har varit jättespännande att höra. För det finns ju nämligen inte två stycken som har exakt samma väg. Ingen, alltså. Vi har olika vägar allihop. Och din resa är din egen. Det finns inget som är rätt eller fel. Så här måste man göra. Så här måste det ha sett ut. Du måste ha gjort så här eller varit där eller hört detta. Nej, det finns ingenting sånt. Utan allt är helt olika för varje olika individ. När jag läser Bibeln. Så finns det många olika anledningar att följa Jesus. Det är olika. För allihop är det. Det finns någon som såg under. Man såg under och så sa man, oh, vad fantastiskt. Jesus han botade någon som var sjuk. Eller också gjorde han en massa mat. Och så trodde folk bara, oh, det tror jag på. Sen var det någon som fick själv uppleva under. Alltså man blev frisk. Eller man upplevde något annat helande i sig. Och så trodde man. Någonting föddes i hjärtat där som gör att man trodde. Någon, ganska många, kände sig faktiskt sedd och bekräftad. Alltså man kände, här är någon som ser mig. Här är någon som är betydelsefull. Alltså en människa som har lite grann att säga till om. Som ser mig och som bekräftar mig. Och som känner mig vid namn. Sen finns det. Och de upplevde nåd ju. Nåd. Nåd, ett spännande ord. Alltså trots att man hade gjort saker och ting som inte var bra. Så var det. Så fick man nåd. Det var en person som var liksom. Ja. En kändis, om man säger så. Någon som hade liksom och någonting att säga till om. Och som inte gjorde att man var tvungen att stå till svars för allting hela tiden. Utan han säger, alltså du är förlåten, säger han. Dina synder är förlåtna. Sen finns det då en del som kände syndanöd. Syndanöd är ett sånt där begrepp som vi använder i kyrkan. Som vi använder i sånt där. Och det handlar på något sätt om att jag förstår vad det är som är rätt. Jag vet vad det är som är rätt. Och ändå så gör jag det som är fel. Och jag kommer på det. Nu gjorde jag ju fel. Då föds det en syndanöd. Alltså en någonting som man känner, oh, det här var inte bra. Då måste jag hitta någonstans, var kan jag få förlåtelse för detta? Vad kan jag göra? För det är ju inte så att alla människor i hela Sverige, hela Varberg, gråter sig till sömns varje natt därför att man inte har det rätt ställt med Gud. Det är inte så. De allra flesta människor upplever sig må ganska bra. Så är det. Alltså man tycker, nej men jag har väl ett helt okej liv. Det är väl ganska bra där jag lever. Och jag har hört många människor som också säger att som inte tror på Jesus då, att det är klart att missbrukare, ni vet, utstötta människor och svaga människor, de behöver ju naturligtvis tron, men inte jag. Nu är det så, jag jobbar ju med utsatta människor och gjort det ganska länge. Så jag vet ju att jajamän, utsatta människor, de behöver Jesus, det är sant. Men det är ändå helt fel, för alla människor behöver Jesus. Alla människor. Jag vet människor som var fullt friska när de gick till en sån här läkarundersökning. Bara en kontroll, vet ni, årskontroll.
Och så får reda på att de är sjuka. Allvarligt sjuka. De hade ingen aning. De hade ingen aning om när de gick till den här vårdcentralen att de var sjuka. Men där fick de reda på att de var sjuka. Och så kan det vara. Man kan vara sjuk och man kan faktiskt sakna någonting utan att faktiskt veta om det. Men den där längtan efter helhet, längtan av bekräftelse eller någon form av mening i livet, den är ju jättestor. Den är jättestark. Det ser vi ju, det finns ju, vi har ju tv-program som bygger på detta, att människor blir som, åh, jag vill bli någon, jag vill vara någon. Det finns människor som anmäler sig till en del sådana här tv-program och så frågar de, varför vill du vara med här? Jo, för jag vill bli känd, säger han. Ja, men varför då? För att du har gjort någonting? Nej, jag vill bara vara känd. Och det där är ju någonting. Det är ju någonting då i mig som saknas. Någonting saknas. Det saknas någon form av bekräftelse där som jag inte får någon annanstans. Något annat som jag hör också, det hörde jag ganska tidigt när jag själv blev en kristen. Då var någon som sa att ni är kristna, ni tror att ni är bättre än alla andra. Och det konstaterar jag ganska snart att det är precis tvärtom. Jag är medveten om att jag inte håller måttet. Jag förstod, alltså innan jag blev en kristen så tyckte jag att jag var kungen i Ungern. Jag tyckte att jag var bäst. Ja, det var bara så. Och jag tyckte jag levde ju ett toppenliv liksom. Jag hade liksom allt bara, det var världens party. Men sen när jag väl fick möta den där, jag fick ett sånt där, ett möte med Gud. Jag kom på ett café en gång, på ett Ria-café i Mariestad. Och där så kände jag när jag klev in där att här var det något annorlunda. Här är det någonting som jag inte känner igen. Förmodligen så har Marcus ungefär samma upplevelse kan jag tänka. Någonstans så var det någonting, det här känner jag inte igen. Det här vet inte jag vad det är. Och då började ju både någonting som var en längtan i mig, en längtan efter någonting som var så där fantastiskt bra. Men det började också någonting i mig som sa att Jönsson, vem är du egentligen? Du har det ju inte alls. Det är ju inte 100. Det är ju inte alls så bra som du trodde. Det är ju mycket saker som du saknar som du inte har. Och jag vet ju med mig att jag inte håller måttet. Jag tänkte på det. Ni vet, man, det är ju för en del människor då, när man har, om man har problem. Jag jobbar ju med människor med missbruksproblem. Misslyckas man när man är missbrukare så syns det. Och det får ganska allvarliga konsekvenser ganska fort. Det gör det inte för mig. Det är nästan aldrig faktiskt som det syns när jag gör någonting som är dåligt. Det händer mest här inne. Och då tänkte jag ett scenario. Ni vet, jag är ute och åker bil, vet du, och så är det någon som ligger framför som kör. Vet du, nej. Och så tänker jag, det är en gubbe med keps. Tänker jag. Och sen tänkte jag, det är ju jag. Jag är ju en gubbe och jag går alltid med keps. Så det är ju jag som sitter i den bilen. Men det spelar ingen roll. Det är lika illa. Och jag vill egentligen inte ha det i mitt liv. Jag brottas med sådana där saker. Alltså med åsikter. Alltså sådana där saker som bara ligger och som mal på. Men jag vill inte ha det i mitt liv. Oavsett om det syns eller inte så vill jag inte ha det. Jag vill leva ett rätt. Jag vill leva riktigt. Och det här med att man är medveten om att man faktiskt inte håller måttet. Det talar Jesus om i Lukas evangeliet. Det 18 kapitlet. Och från vers 9. Så säger han så här. För några som var säkra på att de själva var rättfärdiga. Och som föraktade andra.
berättade Jesus denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ena var farisé och den andra var publikan. Tullindrivare står det väl i den där som jag använde där. Alltså farisén, det var en sån som styrde och ställde bestämde. Han hade liksom koll på de här lagar och regler i den religiösa världen. Och liksom man tyckte en del av dem att man var lite bättre faktiskt än andra. Och den andra var en publikan. Det var en människa som levde liksom i... Han var en jude men levde i det romerska förtrycket. Liksom var en kvissling kallar vi det för. Alltså att man jobbar för den där ockupationsmakten. Sen står det så här. Jag tar ifrån den som jag skrivit här istället. Två personer gick upp till templet för att be. Den andra var farisé, den andra var tullindrivare. Farisén stod och bad för sig själv. Gud, jag tackar dig för att jag inte är som andra människor. Roffare, brottslingar, äktenskapsbrytare eller som den där tullindrivaren. Jag fastar två gånger i veckan. Jag är tionde av allt jag får in. Men tullindrivaren stod långt borta och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen. Utan slog sig mot bröstet och bad, Gud förlåt en syndare som mig. Jag säger er, han gick hem rättfärdig, inte den andra. Var och en som upphöjer sig själv ska bli förmjukad. Men den som upphöjer sig, inte, men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Två personer kommer dit. Den ene tror att han har det rätt ställt. Men har misslyckats fullständigt. Den andra är så orolig. Han vet om sin situation. Jag vet om nej, det här håller inte måttet. Men han ber till Gud i sin nakenhet. I sin brustenhet så ber han till Gud. Det hör Jesus. Det är det Jesus hör. Jag tänkte jag skulle försöka mig på att sjunga en sång. Går det bra? Ja men tack. Tack. Jag hade nog gjort det ändå, men att det... Det kommer lite text här uppe också. Den är på engelska. He climbed out of that old yonder. He was wiping sweat, I was wiping tears. He saw me coming across that country road. He was 71, I was 71. Guilty for who I'd become. Then the toughest man I knew, he pulled me close. He said, son, no matter what you done, you gotta know that it ain't that you fall, but that you get back up. Life's more about love than it ain't about luck. Man got a living by the work he does, but he makes a mark by who he was. My boots has walked that road, so son, remember, every saint has a past and every sinner has a future. Well, I never saw the cane he raised. He was a man of God, a man of faith. He said, let me tell you what the way I used to be. I've run from the law and I run shine. Ja, vänta, jag som börjar från början. Nu tappar jag bort mig här, vet du. Det är ju så. Man har spelat den fram och tillbaka så många gånger. Sen ska man spela den, nej, det är det inte. I never saw the cane he raised. He was a man of God and man of faith. He said, let me tell you about the way I used to be. I've been run from the law and I run shy. Got a barroom fight and a shotgun ride. Then one night in the tent revival I hit my knees. And then Jesus took my heart and now I believe
that it ain't that you fall, but that you get back up. Life's more about love than it ain't about luck. Man makes a difference by the work he does, but he makes a mark by who he was. My boots have walked that road, so son, remember, every saint has a past, and every sinner has a future. In the pages of a good book, I can read about liars, losers, cheats, and chiefs who were chained. So there is hope for you and me. It ain't that you fall, but that you get back up. Life's more about faith than it is about luck. Man makes a million about the work he does, but he makes the change by the work he does. But you... Nej, det här går inte bra. My boots has walked that road, so son, remember, every saint has a past, and every sinner has a future. Every sinner has a future. Ja, jag kommer i mål till slut. Ja, det är bra. Det är bra. Jag hörde den här sången. Jag har en sån här spellista. Christian Country heter den. Och så kom den här sången upp. Och jag blev alldeles tagen. Det tog mig på något sätt. Det handlar ju om att det är en kille som kommer springande i bomullsodlingen med tårarna rinnande ner för kinderna. Och en äldre man, han stiger av sin traktor och tar om mössan och torkar svetten i pannan. Mannen var 78 år, killen var 21. Och han kände skuld och ånger för hur han hade blivit. Då tog den tuffaste, den hårdaste, den mest genuina man som han kände. Han kramade om honom, han höll om honom. Och så säger han, det är inte ett jättestort problem att du faller. Det viktigaste är att du reser dig igen. Livet handlar mer om tro än att, på Gud än att ha tur. En människa lever av det den arbetar med, men den lämnar kvar där den var som person. Jag har gått samma väg, säger mannen. Men pojken min, kom ihåg, varje helgon har ett förflutet och varje syndare har en framtid. Killen säger att han aldrig sett den här mannen liksom bråk eller ge sig in i sån där bråk med andra människor. Han är liksom en gudsman, en riktig gudsman. En gudsman, och han lever av tro. En bergfast tro på Gud. Men mannen berättar att han har ju ett förflutet. Han har liksom varit i klammeri med rättvisan där. Han har levt i fylla och i slagsmål. Han har till och med blivit tvungen att ta en annan flicka för att det har blivit som det har blivit med pistolhot. Han var tvungen att gifta sig. Men en dag så fick han möta Jesus i ett tältmöte. Tältmöte hade vi ju mycket förr. Men man var på möte ungefär som när jag kom till Rehuset i Mariestad. Och där så mötte han det här. Han mötte den här Jesus. Och där så böjde han sina knän. Han lämnade sitt liv till Jesus. Och idag så tror han på frälsningen. Idag tror han att detta är sant. Att detta är riktigt. Och det är ju så. Vi är ju inte ensamma, säger han. I Bibeln kan vi läsa om massor med folk. Det är lögnare och förlorare och fuskare och tjuvar. Men som förändrades. Alltså den här tron på Jesus gjorde att man förändrades. Någonting händer igen som gör att jag förändrar mitt liv. Jag förändrar mitt sätt att vara, mitt sätt att leva. Så, säger han, därför så finns det hopp för både dig och för mig. Om det lyckades för de här människorna vi läser om här i, som blev fantastiskt stora människor, fantastiskt bra människor.
Om det går för dem att förändra sig, så går det för dig och mig också. Och ingen blir färdig. Det är ju så. Vi kommer brottas hela livet. Och jag upplever att ju närmare Jesus jag kommer, ju längre jag lever med honom, desto mer ser jag också problemen i mitt eget liv. Och det är ju så att jag kan bara se mina egna saker. Jag kan inte titta på någon annan. Jag kan inte döma någon annan och säga, ja, men du gör den så och nu gör den så. Det är helt ointressant. Jag ska bara titta på mig själv. Det är det jag ska göra. Och det är därför den här killen kommer springandes över den här bomullsplantagen där. Han, på ett eller annat sätt så hade han närmat sig det med tron. Han hade närmat sig Jesus. Och där hade han börjat fundera. Han hade sett att det är någonting som inte stämmer. Det är någonting som inte är bra i mitt liv. Och förstått att han var på fel väg. Och det är ju så här. I Bibeln så står det så här i Romarbrevet 3:23. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Där är vi allihop. Ingen. Det finns ingen. Inte någon. Och då kanske du tänker, ja men jag lever ju ett ganska bra liv. Jo, jo. Det blir det om du jämför det med andra såklart. Då kan man ju tycka att ja, men jag lever ju ett väldigt bra liv. Men om du jämför med det som är perfekt. Om du jämför med det som aldrig har gjort någonting fel. Om du jämför med det som är helt bara kritvitt. Då vet jag att nej, där håller jag inte måttet. Men så har vi Johannes 3:16 som står på vägen där. Så älskade Gud världen att han gav den sin enfödde son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen. Utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Den som tror på honom blir inte dömd. Det finns ett hopp. Det finns en väg till befrielse. Att få lämna saker och ting som ligger bakom. När jag var ganska nyfrälst. Alltså jag var väldigt nyfrälst. Jag kan inte riktigt säga hur nyfrälst jag var, men jag var väldigt nyfrälst. Då var det några ungdomar i Mariestad som hade de gick till en äldre herre. Alltså han var nog bortåt 90 måste han ha varit. Som heter Leonard. Och hur de hade fått kontakt med honom, det vet jag inte riktigt. Men att det var Sven, en kompis där som jag hängde med dit. Han var nog, jag tror han måste ju varit missionare, tänker jag. Ja, eller ja, han var missionär i alla fall. Så att, nej, men han var missionär och så pratade han franska. Och så hade han varit nere i Kongo. Och då tänkte jag, nej, Kongo, då är det nog missionare, tänkte jag. Men i alla fall, vi gick dit och satt och pratade med honom. Han pratade franska och det gjorde ju Sven också där, så de satt och pratade franska då. Men det var en sån där, en god gubbe liksom. Jättehärlig, och han satt och lyssnade på oss ungdomar när vi pratade. Och så kom han med sådana där lite små grejer, ni vet, och sådär. Sen en dag så gjorde jag bort mig. Det är så här att hade jag gjort det och inte haft en tro på Jesus, så hade jag inte lyft ett ögonbryn. Jag hade inte tyckt att det var något konstigt alls. Men nu hade jag blivit frälst. Så därför så kände jag, det här var inte bra. Det här kändes inte bra. Och jag visste inte vad jag skulle ta vägen med detta. Så då gick jag till Leonard och knackade på. Och så kom jag till Leonard och så sa jag, Leonard, sa jag, jag har syndat, sa jag. Jaha, sa Leonard. Och så, vad är det som har hänt? Och så berättade jag vad som har hänt. Och så sa han, det går till seger, sa han. Det går till seger, sa han. Och jag kände, men vad är detta? För jag visste inte riktigt hur han skulle reagera. Men han sa, det går till seger. Därför att jag talade om. Jag bekände. Och jag talade om vad jag hade för problem. Vad jag hade för gjort för någonting. Och då fick jag uppleva den här första förlåtelsen. Så där, och så bad vi lite grann där och så gick jag därifrån. Och då tog jag mod till mig, så gick jag till Conny Söder.
Han var pastor i Pingstkyrkan i Mariestad, där jag var då. Och jag visste inte riktigt hur Conny skulle ta det. Och jag, nu förstår jag ju. För när jag kom in där så sa jag till Conny, Conny, jag har syndat, sa jag. Och Conny blev också jätteglad. Inte att jag hade syndat, det var naturligtvis inte bra. Men det var ju jättebra att jag kom och sa det. Jag kom och berättade och sa vad det var som tryckte mig. Och där och då, återigen, fick jag uppleva befrielse. Jag fick uppleva, men du får förlåtelse. Och det är det där som det handlar om i hjärtat. Det är det där, när någonting har rört vid mitt hjärta, så vill jag ha det rätt. Jag vill att det ska bli bra. I första Johannes brev, från första kapitlet, då står det: detta är det budskap som vi har hört från honom och förkunnat för er, att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom och vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra, och Jesus, hans sons blod, renar oss från all synd. Om vi säger att vi inte har syndat, bedrar vi oss själva, och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder, är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat, gör vi honom till en lögnare, och hans ord finns inte i oss. Mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. Men om någon syndar, har vi en som för våran talan inför Fadern, Jesus Kristus, den rättfärdige. Han är försoningen för våra synder, och inte bara våra utan hela världens. Vi vet att vi har lärt känna honom när vi håller fast vid hans bud. Det är mycket bra grejer i den här, alltså. Bra grejer är det. Det finns en möjlighet. Det finns en möjlighet. Han säger det ju, lev så här och gör så här. Men om någon syndar, har vi en som för våran talan. Jesus, han står alltid med öppna armar. Han kommer alltid att förlåta dig. När du kommer med ett ärligt hjärta och säger jag har gjort bort mig, då kommer han aldrig stötta bort dig. Om du går till Ola eller Edvard eller någon annan här och du säger du, jag har gjort bort mig, då kommer vi bli så glada. Inte för att du har gjort bort det, men för att du kommer och säger det. Så att du inte går omkring och bär på detta. Ni vet, Rafael predikade här om sistens. Och han sa likadant. Alltså, ett problem är när man har gjort bort sig, när man liksom inte har gjort bra saker, så gör det att man istället går bort ifrån Gud. Man säger nej, jag vill inte vara där, för att det känns inte bra, utan jag går bort. Man ska göra precis tvärtom. Man ska gå till Jesus. Man ska gå, så ska man säga precis hur det ligger till och precis hur det är. Närheten till Jesus gör att jag vill hålla fast vid hans bud. Och de här buden, det är någonting som finns i mig. Jag känner det inuti. Jag begriper själv vad det är som är rätt och vad det är som är fel. Och då kommer det dåliga samvetet. Jag brukar säga, med de jag jobbar med, så säger jag, det dåliga samvetet är inte alltid bara dåligt. Det är faktiskt ganska bra. Det är ett tecken på att någonting i dig talar om för dig att saker och ting inte är bra. Men du ska inte gå omkring och bära på det dåliga samvetet. Det enda sättet att bli av med ett dåligt samvete, det är att faktiskt bekänna. Att bekänna och be om förlåtelse. Då blir du av med det dåliga samvetet. Och så var det ju med killen i sången. Han sprang till den här mannen. Tårarna rinnade ner för ansiktet. Han springer. Och den här mannen, han blir likadan. Han blir glad. Och så klamrar han om honom. Och så säger han till han, det stora är inte att du faller utan att du reser dig igen. Alltså, det finns hopp för alla. Jag ska läsa psalm 32. Det är det sista bibelordet jag ska läsa här, tänkte jag. Psalm 32. Salig är den som fått sitt brott förlåtet, sin synd övertäckt. Salig är den som Herren inte tillräknar synd, och som i sin ande är utan svek.
Så länge jag teg förtvinade mina ben och jag stönade dagen lång. Dag och natt var din hand tung över mig. Min kraft rann bort som i sommarhettans torka. Då erkände jag min synd för dig och dolde inte min skuld. Jag sa, jag vill bekänna mina brott för Herren. Då förlät du mig min syndaskuld. David, som har skrivit detta, han, det kan man ju tänka, det är lätt, tänker vi ofta, att David, han var en sån här jättefin kille. Det är så att han var en man efter Guds hjärta, står det. Alltså en superkille. Men han hade ju med sig saker och ting i bagaget som ju, alltså, det var ju inte dåliga grejer. Han hade ju skickat en människa i döden bara för att han hade varit otrogen med hans hustru. Alltså det är en hel radda med otäcka saker. Och det står, om man läser om i Psaltaren här, och om läser om David, så står det just om detta. Hur han, det kom en person och sa till honom. Det här har du gjort. Det här är sanningen om ditt liv. Och han bryter ihop helt plötsligt när sanningen bara kommer över honom. Han förstår att jag kan inte leva i lögnen längre. Och då visar det sig ju, det kryper fram med att han har ju gått och tänkt på detta. Även om han låtsas om som han inte har tänkt på. Även om han låtsas om som att nej, detta har ingenting med mig att göra. Så har det det. Och det står där, så länge jag teg förtvinade mina ben. Så länge jag teg, så jag stönade dagen lång. Din hand var tung över mig. Och min kraft rann bort som i sommarens torka. Det var det som är syndanöd. Det är den han förstår. Att nu har jag gjort fel. Jag behöver göra rätt. Då står det. Då erkände han sin synd. Precis som jag fick göra till Leonard. Precis som jag fick göra för Conny Söder. Precis som jag fått göra för andra människor. Så fick jag tala om hur jag hade det. Då förlät han mig. Då fick jag uppleva förlåtelse. Och det här behöver inte bara vara saker och ting som jag har gjort som har blivit fel. Det här gäller alla saker i livet. Det kan vara saker och ting som har gjorts mot mig. Det kan vara saker och ting som jag bär på, som jag har, ja, ni vet, massa olika saker, tankar, känslor, upplevelser. Alla sådana där saker, så kan jag få gå till Jesus. Jag kan få tala om precis hur det ligger till. Och då kan jag få uppleva frälsning. Då kan jag få uppleva befrielse. Då lägger jag över det på någon som är större än mig. Någon som har förmåga att bära det. Han bär det. Han tar emot dig. Gör som killen i sången, bekänn. Det blir en lättnad. Ett hopp och en tro på att det finns nåd på tron i Jesus. Och barmhärtighet när du faller. Vill du lämna ditt liv till Jesus idag? Vill du gå samma väg som jag? Vill du gå samma väg som Markus? Vill du gå samma väg som många andra har gjort? Så börjar det med att man liksom bekänner Jesus. Man säger, ja men jag tror. Ja men jag tror. Ibland så tror man att den där tron ska vara så stor och stark och man ska veta allt. Nej, alltså veta allt, det gör ingen. Det gör ingen. Inte ens Sylvia som är så fantastisk. Hon vet inte allt hon heller. Så är det. Men däremot att jag har en tro. När jag mötte Jesus där, så hade jag ingen aning. Jag visste ingenting. Aldrig varit i söndagsskolan, aldrig läst Bibeln, ingenting. Men det förstod jag, att det finns en Gud. Det förstod jag. Och jag var beredd att göra precis vad som helst för att få detta. Då kommer det ett bibelord där som jag inte skrivit upp, men som jag vill ha med nästan jämt. Romarbrevet 10:9. Så om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli räddad. Hjärtats tro är ditt rättfärdighet och munnens bekännelse till räddning. Så om du tror på honom, så räcker det med att du lyfter din hand.
Du lyfter din hand och säger, ja men jag vill tro. Jag vill börja min väg tillsammans med Jesus här och nu idag. Så finns du här nu som skulle vilja börja den här resan som jag och som Marcus har gjort, så lyfter du din hand. Amen. Gud välsigna dig. Bästa beslutet ever. Är det någon mer? Amen. Gud välsigna dig. Yes, det är rätt. Så underbart. Alltså välkommen till det nya livet. Är det någon mer? Gud välsigna er. Vi ska ta ett snack sen efteråt. Sen vill jag också ta det här. Du som kanske känner nu när jag berättar den här berättelsen här, att det är saker och ting som du bär på som inte riktigt, det håller inte måttet. Jag har liksom inte fått ta itu med det. Jag har inte fått bekänna detta. Idag är en bra dag. Vi kan göra så här, vi böjer våra huvuden lite grann. Så att vi inte blir någon grej utav detta. Om du är här idag som känner att jag har saker och ting som jag inte riktigt har rätt med. Det kan vara saker och ting som jag har gjort. Det kan vara saker och ting som gjorts mot dig. Det kan vara saker och ting som du har. Det är känslor som är jobbiga. Det finns många olika saker. Om du har någonting sånt idag som du behöver befrielse för, så räck upp din hand. Amen. Gud välsigne dig och dig och dig och dig. Amen. Gud välsigne dig. Gud välsigne dig. Gud välsigne dig. Amen. Guds välsignelse över det. Många händer som räcks. Då vet du, det här är en del i bekännelsen. Det är rätt och det är riktigt. Du har talat om för dig själv och du har talat om för Jesus att jag behöver hjälp. Jag behöver nåd. Vi ska ta en stund nu också där vi har tid för förbön. Det har vi våran hörna här framme till vänster. Så om du har någonting som du känner, jag skulle vilja att de ber för detta. Kanske att du vill bekänna någonting. Men det kan vara någonting annat. Här ber vi för allting. Om du är sjuk till din kropp. Om du är ledsen. Om du är trött. Om vad det än må vara. Så kan du komma fram för förbön. Så finns det människor som har förberett sig. Och som är beredda att ta emot dig. Och som kan hjälpa dig. Och vara med dig i bönen. Amen. Yes. Då kör vi så. Ja, Jesus, jag tackar dig för allt som du gör, Herre. Tack Jesus Kristus för att du är med oss. Du hjälper oss och du leder oss. Du ger oss det vi behöver för varje ny dag. Och Jesus, jag tackar dig för att du välsignar de människorna som räckte sina händer idag och som ville ta emot dig till frälsning, Herre. Jesus, jag tackar dig för att du ska fortsätta ditt verk där. Att du ska fortsätta välsigna. Att man ska få uppleva en härlighet och en frid, Herre. Jesus, du ser alla andra saker också som man lyfter sina händer. Jesus, vi tackar dig för att du hör bön och du svarar på bön, Herre. Tack för att när vi talar om för dig hur det ligger till, Herre, då förlåter du, Herre. Jesus, tack för att vi får bekänna för dig, Herre. Tack för att du kommer igen och igen och igen. Lägger allting hos dig i Jesu namn. Amen.